Oh my God. Programmet presenteras av Betsafe.com. Galan lider mot sitt slut och vi är här med Janni Lax. Grattis! Tack så mycket! Får man kalla dig för svensk legend inom MMA? Nej, jag vill inte bli kallad alltså, legend hit och dit. Det finns gubbar och unga talanger. Kolla Bäckström, nya stjärnor kommer. Men jag har hållit på länge i alla fall. Det syns, du är inte skadad överhuvudtaget? Eller du fick inga slag eller? Nej, alltså jag kände direkt. Alltså, jag hade många trodde att bara för att jag arrangerade här och jag var upptagen hela tiden att jag inte har gjort att gå och fokusera så de går hem och hit och dit. Jag har gjort mitt jobb. Jag räknar, jag har så många matcher i min karriär så att jag har gjort mitt jobb. Jag vet vad jag kan. Så att jag gick hem med min polare här och kollade på Rocky 3, laddade lite. Vi kom tillbaka så att jag kände direkt att han är en kaliber sämre. Och det märker man rätt så fort att det här kommer att gå bra liksom. För jag hade den känslan också. Hur ska han hinna med att arrangera en så här stor gala och hinna fightas på main event också? Hur gör du? Alltså för mig, jag sa till polarna här för att grejen att sista matcherna så här, jag känner ingenting, jag har inga nerver. Förut hade jag liksom lite grann att man kände att det är dags, jag känner ingenting nu utan jag kan jobba och fokusera på. Jag gjorde det, frågade min polare här ända fram till ett par timmar innan match. Telefonen gick hela tiden och sen fokusera lite, men det handlar inte om det utan det kanske är då dags att sluta. Alltså på den nivån för att det, är, alltså, det kommer unga stjärnor, du ser UFC själv. Vilka stjärnor, Bäckström, alltså jag bara nämner hans namn. Fan grymt. Hur har du förberett dig inför den här matchen då? Jag tränar stenhårt. Jag tränar som ett djur jämt. Så att det är ingen undantag, fast nu har jag tagit en ny nivå. Jag har ändrat lite min träning så att jag inte gymmar lika mycket. Koncentrerar mig med min boxning. Jag har många, många alltså, matcher i boxning jag har hållit på hela mitt liv. Plus att jag är bra på marken, men jag blir mer relaxed för att jag är stark. Jag har trott att jag måste gymma så mycket, men jag har lagt om lite. Konditionen är så grym nu. Så att... Du har med dig din coach, Ersan. Vad tyckte du om... Jannis prestation? Janni var ju riktigt bra. Han är ju alltid lika grym. Alltså när vi tränar alltid. Han tränar stenhårt. Han lägger alltid ner sig 100%. Så han är ju riktigt monster där. Hur såg matchen ut genom dina ögon? Det såg ut som att han läckte i stort sett och tog hem segern så som vi förväntade oss. Hur hade du förväntat dig egentligen att fighten skulle gå? Så här bra gå ända till decision eller? Med Jannis erfarenhet så trodde jag att han skulle ta hem det här ganska lätt och omgående. Så det blev som vi hade förväntat oss. Ja. Nu har du bälte. Ska du försvara den? Nej. Du ska bara ta hem den eller? Jag kommer att ta hem den och visa mitt barn om jag får. Fast det kostar rätt mycket så att vi fick inte behålla den. Så. Men jag kan säga till Ronja att jag kanske kan hålla. Jag har mitt EM-bälte från Shoto och den är 1000 delar men jag kan ha den här nu. Så du kommer inte tävla igen eller? Jag tror inte det. Alltså jag lovar min tjej att jag ska få barn mindre än en månad. Alltså hon är höggravid här. Hon visste inte om hon ville kolla och sådär för att det är mycket press. Och jag jobbar mycket och så här. Jag äger 2 bolag med det här. Och det är mycket jobb och så här. Och så att det är tax i mitt liv liksom. Men säg aldrig, alltså jag är tävlingsmänniska, det är därför, men jag vill inte liksom spekulera någonting för att nu, jag ville liksom säga att det, nu är det i 19. Du har fans här bakom, framtid, ikväll? Grym publik måste jag säga, och framtid, jag hoppas, jag kommer arbeta mer och mer med MMA förhoppningsvis, nära mer och allting och Vision, vi gick ihop med skottarna nu och vi har stora planer för hösten. Jag kan inte säga någonting nu, men vi siktar mot Stockholm, Göteborg. Vi kommer att bli rörande organisation på riktigt nu. Så det kommer att bli riktigt grymt. Vad fick du gå från att vara fighter till att vara en arrangör? Det är lite, jag har alltid hållit på med företag och så här. Jag har vaktbolag här i stan med, ihop med Ronny som jag driver Vision, Vision Casa kan man säga. De är Vision Skottland då, fortfarande. Så att det är med han och vi har alltid hållit på. Jag har alltid hållit på med företag och gillar. Och sen varför inte hålla på med någonting som jag älskar. Jag är stor fan av MMA. Jag kollar alla UFC och Ronny fick åka till UFC. Jag fick vara kvar på vaktbolaget här och inte åka till Stockholm. Vad är planerna för Vision då? Är det 5-årsplan? Blir störst i Sverige eller? Alltså vi vill
jag vet inte, jag måste prata med de andra, men jag vill bygga sakta med Momoa, lite som Cage Warriors, fast kanske göra lite bättre. Så att folk vet att våra brackets är på riktigt, våra titlar blir på riktigt, att det betyder contender-matcher, att man kan jämföra med Europa-ranking och världsranking. De vet att Vision levererar bra galen, men vi har ingen sån här att, som kanske Super och sådana som är så jättestora att de satsar allting på ett kort och så bära eller brista, utan vi bygger på med våra nya talanger. Du ser, vi har haft Jycken, han är UFC, de kommer hit och ger tillbaka till galan, utan vi vill bygga på, men vi vill inte hålla kvar fightersna, vi vill hjälpa fightersna. Det är vårt mål, vi är alltid fightersna i första rum liksom. Några du vill tacka, sista ord? Jag vill tacka alla som hjälper till och alltså bygger. Fan, det var, jag trodde inte själv när jag var här och kollade liksom. Teamet som bygger, alla runt omkring och publiken. Åh, skitkul. Tack själv, tack du. Grattis och tack igen en gång. Tack för intervjun, tack båda två. Programmet presenteras av Betsafe.com.